What more? Hey, I do. Walking by myself, I hope you'll understand. I just want to be your loving man. I love you. Yes, I love you. Give me all your love, babe. What more I do? I do. Walking by myself, I hope you'll understand. I just want to be your loving man. I'm walking by myself. Ja, härlig dag ska ni veta. God morgon, god morgon, god morgon. Vilket gäng jag har bakom, eller hur? Vad säger du, Janne? Få höra lite då. Oh, nice. Och Patrik. Det kommer bli tung. Rolén, Thomas. Oh. Ville. Christer. Och Karina förstås. Ja. Efter en lång dag igår så ser den här ut att kunna bli ännu längre. Vi har ju inte minst att titta på vad som kommer att hända framåt. Vi ska försöka hitta de första, eller ta de första kliven mot 2030. Och vad kan vara mer passande då utifrån att stark, stolt och trygg. Det är någonting som vi alla bär med oss. Och vi tänkte slå an tonen där nu. Försök i alla fall. Och nu hoppas jag att ni hänger på. För det här kan bli fart på. Christer? Ja. Ska vi köra? Ja, okej. Okay. Då kör vi. Är ni med då? Ja. Är ni där ute med? Ja. Bra. Min farsa jobbar på ackord. Han målar väggarna guld. Han byggde huset där jag bor. Han gav mig trygghet, gav mig tro. I köket växte politik. Vardagslivets romantik. Snickarbänkens änglamark. Där han stod pall och gav sitt all. Han var stolt, han var stark. Tjugo flyttar jag från stan. Jag växte upp, jag skaffade barn.
Jag följde farsans kloka ord. Gå ut i världen, våga stå. Bygg dig en värld att leva i. Ge dina barn alternativ. Allt det du drömmer kan bli sant. Tro på dig själv och vad du kan. Kom igen nu. Du är stolt, du är stark. Du är stolt, du är stark. Gemensamt kan vi sätta frön. Tillsammans har vi flyttat berg. Vi krokar arm och vinner mark. Jag är stolt, jag är stark. Gäng. Ja, vi har haft roligt. Vi hoppas att vi väckte er. Det var meningen. Det behövde vi efter gårdagen. Nu kör vi vidare. Tack så hemskt mycket. Lämna till presidiet.